är vi framme vid kvällens co-main event. Den näst sista matchen på kortet. Och det är en välteviktsmatch. Tre ronder av fem minuter. Presenterar först i den blå ringhörnan. Han har ett record på 3 vinster, 2 förluster. Han är 184 cm lång. Vid in på 77,1. Representerar Norrköping. Daniel Karlsson. I den röda ringhörnan. Han har ett record på 2 vinster, 1 förlust. Han är 187 cm lång. Vägde in på 77,1. Representerar Umeå, Mattias Farnborg Henriksson! Domare. Ja, fördel i publikstad går ju tydligt till Mattias Henriksson. Erfarenhetsfördel går givetvis till tvåfaldiga svenska mästaren Daniel Karlsson. Mattias Henriksson har haft en så lång amatörkarriär, men de matcher han har haft har han verkligen fått att räknas. Ja, och en fördel som Henriksson har är ju att han är svårläst. Han har en lite avig stil, det är svårt att läsa vad som ska komma härnäst. Och i tidigare matcher har man också sett att han är väldigt bra på att faktiskt leverera hårda slag på nära avstånd när någon kommer in mot honom. Att leverera dem ganska lågt ner på ett sätt som inte är bekvämt att gå in i helt enkelt. Ja, Karlsson går mycket på low kicks, ser ut att vara en tydlig strategi. Definitivt ett framgångsrecept här för Karlsson som har orsakat väldigt mycket rodnad här på benet. På Henriksson. Henriksson bjuder in honom till dans. Byter ner i tandskyddet och svingar hårt. Det ser ut som att Henriksson har all avsikt att hitta hem med sina raka slag idag. Ja, jag tycker att Henriksson... Oj, det blev han träffad hårt. Jag tycker att Henriksson jobbar fint och samlat med sina långa, raka slag på. Ja, det är en tydlig förbättring måste jag säga från tidigare matcher jag har sett honom i. Och, ja, han har lång och bra räckvidd och den här jabben, den träffar bra, den är osynlig, går precis rakt fram. Vi har hörnan också som ropar på jabben, gärna dubbeljabb. Och som du säger Lina, att få räckvidden att räknas. Ja, vi har ju Daniel Karlsson här som har mycket erfarenhet och som är väldigt, väldigt duktig stående. Men han blir träffad av en hel del jabbar här ändå. Och det beror ju just på att Henriksson är lite... Aj, aj, aj. Oh! Ja, Henriksson går ner och där var stoppet. Daniel Karlsson vinner på TKO eller knockout. Svårt att veta vad som händer. Ja, body shot. Stenhård spark sitter just kring revbenet ser ut som. Det är ju leversparken, men den reaktionen såg inte ut som att det bara var lever bort. Eller det kanske det var. Jo, kanske. Ja, han klappar i mattan medan han lägger sig ner där. Och... Han vill inte ta med Daniel Karlsson. Går och plockar upp sina grabbar. Ja, olyckligt slut här för Mattias Henriksson. Men titta vad fina bilder vi får för Daniel Karlsson. Ja, Henriksson, Mattias Henriksson är uppe och går i alla fall. Vilket är ett tecken på att det kanske inte är så farligt som det först såg ut att kunna vara. Nej, det var det säkerligen så att det var levern. När man blir träffad på levern så stänger ju hela kroppen ner sig. Sen att det kan bli bra ganska snabbt igen, men det var säkerligen det som hände. Vi har en vinnare i första ronden via TKO, Daniel Karlsson!
Daniel, du berätta, vad var det du fick till där egentligen? Sparken verkade sitta. Jag kände att jag kom inte riktigt in i det. Jag hade gärna tagit det till både andra och tredje ronden. Och jag tror Mattias hade velat det också, men den satt när den skulle. Alltså du är missnöjd med ett första rondsavslut via ett snygg kroppsspark. Jajamän. Du sprang direkt in, hämtade familjen in i buren. Hur viktigt var det för dig att ha dem här ikväll? Det är första gången mina barn är med. Så att det fanns inte på världskartan att det skulle förlora här idag. Jag vet att Mattias också är förälder och det är svårt att få pussla upp vardagslivet med småbarn och den här satsningen. Så all respekt och hatten av till honom. Jag vet vilket jobb och slit som krävs bara för att komma hit. Ja, och du har slitit hårt, men det resulterade i en snygg vinst. Vad kan vi förvänta oss i framtiden utav Daniel Karlsson? Jag har lovat inte bara mina barn utan även min älskade tjej och mamman till mina barn att vi tar sommaren lite ledigt, sen får vi se vad i slutet på nästa år. Vad som händer då helt enkelt. Men nu lite semester. Få njuta av semestern. Grattis till vinsten, Daniel Karlsson. Ja, men vilket avslut. Ja, den delade huvudmatchen.